3227 blir B-uppgiften. Och det går ut på att vi ska bestämma extremvärdet till den här funktionen, root under x minus 1, dividerat med x. Och för att göra det så får vi derivera den och sätta derivatan lika med 0. Och här blir det ju produktregeln, så vi skriver om den så att det är lätt att använda produktregeln. Vi skriver upp produktregeln här också. Jag tycker det är alltid enklare att göra så här. Egentligen är det ju en kvot, så då skulle man använda kvotregeln, men det är ju bara en omskrivning av produktregeln, eller egentligen tvärtom. Skriv om din kvot som en produkt. Det går alltid att göra. Så här där vi är, så håller man bara ordning på siffrorna så går detta relativt smärtfritt. Jag skriver om det på standardformen igen. Så här har vi vår derivata. Och den ska vi nu sätta lika med 0. Lösa den. Och flytta över den ena termen på andra sidan så kan vi göra korsvis multiplikation. Då kommer vi få så att jag kan dividera bort ett x. Men det innebär att det är en lösning x lika med 0 som jag plockar bort. Det får man hålla i minnet. Men x lika med 0 ger ju en oändlighet, så den kan vi bortse ifrån. Däremot är x lika med 2 är ett extremvärde. Och nu ska vi kolla med hjälp av andra derivatan vilken typ av extremvärde det är. Och här blir det lite jobbigt i det här som är trixigt i den här uppgiften. Vi ska derivera en gång till och det blir produktregeln 2 gånger. Men det är återigen, om man bara håller tungan rätt i mun så får man rätt på det här. Men det är lite bökigt. Ska vi se. Så, och den sista termen här. Då håller vi den oderiverad och så deriverar den här andra på det viset. Så, nu stoppar vi in värdet 2 här. Ett bis av 2. Så in med alla siffrorna. Jag är medveten om att det är lätt att göra fel här. Men så det handlar ju mer, det är mer om noggrannhet än någonting annat faktiskt. Det är inte speciellt svårt att derivera de här funktionerna. Så då sätter vi in den sista där. Och sen så får vi väl ta och skriva om det lite grann. Hellre skriva för mycket än för lite, det är helt klart. Så försöker man göra genvägar så blir det ofta fel tyvärr. Det är min erfarenhet. Så jag skriver gärna en gång för mycket. Jag gillar inte det, men man får göra det. Nu ska vi se här. Så, och sen så in med tvåan här också. Så får vi en åttondel. Sätter vi ihop de här lite grann så får vi minus en åttondel, minus en åttondel. Minus en åttondel till. Och sen blir det plus 2 stycken åttondelar. Så det blir minus en åttondel. Och det är mindre än 0. Alltså har vi gjort med ett maximum. Och här ser vi hur det ser ut. Jag har plottat funktionen. Och den röda är derivatorn. Den är lika med 0 i x lika med 2. Det blir värdet där på f är 0,5.